bara vill sitta och lyssna. Men det är klart, ska parkera också. Hallå på er. Har väl varit hemma ett drygt dygn nu och tänker att jag ska sammanfatta en rapport om tiden i Paisley Park. Och varje gång jag sätter mig och tänker på det här och börjar skriva så växer projektet lite grann. För att det är många dimensioner. De faktiska upplevelserna som har varit med, de mötena som har skett. Också vad de gör med en. Och saker som liksom har funnits där ganska länge i, liksom, i en slags hänförelse till den här platsen, till den här, utan att ta till överord, så de här nästan en slags pilgrimsfärd som man liksom kan småle åt. Men när man väl drabbas av det så blir det stort helt enkelt. Jag tror det var min första gång, så att det blev extra stort. Plus att det någonstans också var en slags cirkeligt sorgebearbetning, hela den här året som slöts av, som fortfarande är overklig. Så det var dimensioner på många olika sätt. Också den här andan som låg över att allting är möjligt. Sättet på vilket han i alla de paneldebatter, musiker och samarbetspartner jobbat i, fått dem till att pusha sig dit de han vill. Dit de vill, eller inte visste att de ens kunde komma. Och ja, och att vara kreativ och trogen sin egen vision på något sätt. Och, så det är också, resan utmanar väl också en slags livshållning. Och oj, är jag kreativ fullt ut i det jag gör? Och så vidare. Och vad ska man, vad kan man mer göra? Och vad kan man göra för andra? För det var ju också mycket familjär känsla och hela liksom att wow, hur kan vi hjälpa varandra? Alltså det, de faktiska intrycken plus de här vågskvalpet av allt som det medför de här dagarna i Minneapolis, det är stort, så jag processar fortfarande lite grann. Så att jag får väl nästan lämna den biten där här och se om det blir en rapport, det verkar nästan bli en bok. Men jag tänkte istället för att dra på det så drar jag väl lite kort här. Vad som är lite highlights och vad som hände och en liten rapport. Så att hallå ja, nytt försök. Min åttaåriga son kom emellan här. Men det var i alla fall jättestort att komma dit och jag försöker förstå det. Jag jobbar ju som terapeut i vanliga fall, så där kanske ligger en viss fallenhet i att analysera det övertoner. Men det, man kan väl säga att visst var det stort, men har ju ända sedan 80-talet, 85, 86, 87 när det började viska som Paisley Park och rapporteringen var ju bara via dagstidningar på den tiden och lite sådär något magasin på tv och sådär, men bygger prins ett slott till sig själv, bygger han ett Graceland, vad är det han håller på med ute? Och jag minns redan då försvarar man, ja det i alla fall, innan jag visste vad det var, för att man ville någonstans, man trodde på det han gjorde. Sen kom ju den här studien till och den var ju mytomspunnen ända sen det liksom till en då den tillkom. Så att det har varit med en länge, så att helt plötsligt stå där och vara där, det var ju galet stort för en Prince-fan. Och det var inte bara jag som drabbades av det här liksom, så det var en häftig. Men lite kort, vägen dit, det var ju kul att bara komma till flygplatsen, där stod liksom, var liksom lite prinsaktigt där, det var något reklam för Paisley Park och det var lite sådär och det var ett bara det, där stod ett litet piano, det gör det ju så överallt, men det bara kändes som att här är signaler liksom, det känns fint. Och jag hyrde en bil och redan där hade jag gjort en liten budgetvariant, gjort en liten kolla eller minsta möjliga för att inte jag ska lägga det på annat än att ha en fin bil. Men den bilen, av någon anledning var den inte tillbaks, eller det var inte någon GPS eller vad det nu var. Så att de fick hem en premiumbil, för det enda de hade inne, så jag fick en Cadillac. Och bara det kändes som att, wow, här fick jag någon slags gåva direkt. Det var ett schysst mottagande. Så jag fick en mycket finare bil än jag hade betalt för.
Så jag kör mig ut i Minneapolis minglet och bara det är overkligt att bara liksom vara där. Kör runt i en Cadillac i de här femfiliga filerna och bara, ja, som en ren resa upplevelse. Såklart så stod jag direkt till Paisley Park ute dit, jag måste ju ta mig dit och det kändes andagsfullt. Jag kom dit och bara se den här byggnaden och jag klev av och det var väldigt emotionellt och stort. Jag ska se om jag kan flika in några bilder här, jag har inte riktigt jobbat på det här så länge. Så det var stort, det var fint och det var fler som liksom var där ute och så det var stort på alla sätt. Jag åkte sen till hotellet, checkade in och tog mig sen in till det första evenemanget för min del i alla fall, som var på Dakota Jazz Club och för Eric Leeds. Och det var jättehäftigt, det var en jättefin lokal. Fick plats uppe på balkongen där uppe och träffar där hamnar vid ett bord och tillsammans med en det var några som hade bokat ett fint bord, så var de inte, deras vänner kom inte upp, så vi fick några extra platser vid ett bord och då blev vi tre stycken som förs ihop där kan man säga, så vi kände inte varandra innan. Nu har jag plötsligt tappat namnet där, men det var en amerikansk man och en kille från Frankrike som och vi var ju precis lika galna alla tre. Så vi började direkt prata om alla konserter och allting och liksom och, så det var jättekul och så bara det var liksom jättekul och alla var ju Prince-fans där uppe och hela klubben var ju liksom, det var ju bara lila. Träffade här som hastigast tror jag Klara som gick in också där, så att men de hade väl andra platser där nere. Så det var jättemysigt bara det att sitta där och sen började Eric Leeds och det var ju en jazzorienterad spelning. Jag ska se om jag kan lägga in någonting här. Jag spelade in lite grann så det halvdant. Han körde i alla fall Madhouse 10 och sen körde han det slutet. Det var ju ganska kul. Det var ju Rock Hard in a Funky Place, en slags inbakad variant. He came here because of the reputation of the musicians that come from here. Particularly people like drummer Michael Bland, who kind of is a mentor. This young man comes from Kingstown, Serbia. Wow. Say hi to Petar Janic. I have to say, man, the groove is from everywhere now. Everywhere. Shit, I come from Milwaukee, and the groove can come from Milwaukee. Some of you might recognize part of it. I don't know. It's pretty obscure, but some of you. So if you want to try to sing along, by all means. Så bara där sitter jag, älskar den jazziga delen av Prince, det är ju någonstans den som jag ligger nära till hands. Och, så det var en jättehäftig spelning, god mat. Och förvånande var väl att Eric Leeds spelade bra piano också, så det var kul.
Efteråt så blev det signering av skivan och för att träffa han signera och det här liksom och ta ett foto och lite sånt. Och det kan jag tycka är lite löjligt för icke-invigna, men det är ju stort. Jag kom också på mig där att gud, Eric Leeds, man har liksom lyssnat så fort de här bootlegsen började komma också på 87 liksom och där någonstans när det 87-88 när allt sånt här började trilla in, ni som har varit med känner till det liksom. Då var det ju liksom efterfesterna och alla de här Eric Leeds solon från 87-88 och Fine Line Café och alla de här, ja, ni känner till dem. Och allt från Parade liksom och allt sånt också. Så Eric Leeds, det finns ju solon som jag liksom har memorerat, som jag kan liksom utantill liksom från vissa grejer. Och så det var ju, jag sa det till honom att liksom att det har betytt mycket. Man har gått där med sin freestyle som det heter då, med kassetter och har lyssnat på gamla repiga livespelningar som man fått transportera och trailat världen runt. Så att man liksom då ett soundtrack till ens liv. Så jag bara kunde säga att bara fick säga det till honom och bara det blev liksom, det blev stort, det blev fint. Även om hans respons var ganska cool cat. Inte så mycket där, men det var i alla fall bara det. Jag kändes som att det här är rätt okej. Okay. Sen så började man snacka med alla Prince-fansen där i foyern och det var liksom bara wow. Jag skulle kunna åka hem nu egentligen på ett sätt. Jag har fått se Paisley Parker, träffat Eric Leeds, hört en bra konsert, träffat underbara människor redan nu. Sen anslöt lite fler bekanta där, ja. Och sen var det ju dags för Shelby, bara en stund senare. Så att då gick vi också in, fick också, hade jag bokat ett bord, och då var vi några stycken, träffades vi det bordet och det var också jättemysigt. Jag hade inte så höga tankar om det här med Shelby eller lite så, men jag tror vi alla har ju varit lite i stundtals omgångar lite trötta på henne, lite som att hon är i vägen och lite sådär, och jättebra vokalisa såklart. Men det visade sig att det var en fantastisk spelning. Hon var ju väldigt duktig och hade liksom byggde in mycket den typen av dramaturgi som Prince har ju. Break it down och lite solo och lite snygga pauseringar där det fanns humor närvarande också. Och alla de ingredienserna som vi liksom någonstans gillar. Och jag ska se om jag kan lägga in något litet klipp därifrån. Det var ju också en förvånansvärt mycket bra spelning. Och återigen, härlig energi i rummet. Och hon pratade ju om Prince lite. Och det kändes som att det byggdes upp en fin stämning här liksom. Det var wow. Thank you.
Efter det så var det så att Tim som jag var där med nu och någon vi borde ta också, vi kände ju någon i bandet där som hade ju från en klubb där de själv spelade förr i tiden också, så det var, det fanns en liksom connection med min bekant här och en i bandet, så vi gick fram och pratade med dem efteråt och det var jättekul och fick både med basisten och han som spelade på percussions och det var bara kul att få prata med dem och liksom vi valde inte att vara på någon sån här meet and greet med Shelby. Vi, det var liksom så mycket, mycket folk och det var liksom som att nej, men att bara hänga med bandet i alla fall, och det var liksom kul att prata musik och sen hänga kvar där och ta några drinkar och det var en härlig upplevelse. Och här kände jag mig bara på kvällen ganska mätt bara här liksom. Komma till USA, se Paisley Park, lyssna på Eric Leeds, få lite gammal Madhouse-känsla. Se en fantastisk spelning med Shelby, träffa massa spännande människor. Och sen hänga med bandet en liten stund och sen bara hänga i baren där och känna. Så det var, gud, helt ärligt, jag skulle kunna vara rätt nöjd. Resan skulle varit betald här, känner jag på ett sätt. Så ja, och då i alla fall nästa dag ut till Paisley Park och vi hade ju VIP på spår 1. Det fanns ju två spår, ungefär 1000 pers per spår och kanske var väl, jag vet inte hur många som var VIP av dem. Vi fyllde ju ett tält i alla fall, så kanske hade 150 VIP eller 200 VIP, jag vet inte. Så att med i alla fall så vi åkte ut dit och det var ju, då var det ju massa folk, jag ska lägga in bilder här också hoppas jag. Och det var ju fantastiskt, det var en härlig stämning där och många klädda i lila och mycket liksom värme. Man kände liksom att här är vi alla har gemensam grund, liksom man får inte förklara, man får liksom inte referera eller bräcka det över någon annan artist eller inte, det var liksom bara... Ja, det kändes som det var liksom kärlek i luften på något sätt. Ni som var med tror jag förstår vad jag menar. Man fotade lite grann de här hyllningsvägarna och sen var det ju strängt med kamerorna. Inte bara att vi inte fick ha dem, fick lägga dem i sina väskor som förslöts och sådär. Så sen var det in och bara ta steget in. Det här det blev liksom väldigt, väldigt stort. Så att det, för mig var det liksom som någon slags pilgrimsgrej. Det var som oj. Det var andaktsfullt, jag ville liksom knappt röra någonting och jag är liksom inte den sentimental i vanliga fall. Men det var stort, det var att gå in där. Och vi fick ganska snabbt ta oss in till soundstation då liksom. Och, men det var fantastiskt bara att se alla de här väggarna, allt det man sett på filmer. Och det var liksom, jag vågade knappt röra någonting precis som jag ville vänta med det. På den nivån var det. In den här stora salen. Och det kändes också jättemäktigt. Sen presenterades ju, nu kom ju hon, står helt still. Hon är långa dansaren, dansösen. Ja, hon presenterar i alla fall hela festivalen, hälsas välkomna. Och också sa att nu är vi i Prince House. Han har bjudit in oss här, detta är prinshus, det är han som har byggt detta. Och också att vi ska behandla varandra med den respekt, att vi hälsar på oss någon. Och återigen det här med kamera och telefon, men också respekt för varandra, för allas platser, för allas liksom, om någon gör någonting. Och man visar respekt för någonting.
Are we ready to celebrate? So today you're going to see, among many, many things and many, many people, you're going to see the first concert on this stage in over a year. Really, really important. Really, when you see the concert, and for those of you who don't know who it is, George Clinton today. You know, Paisley Park recording artist, friend of Prince. I'm really, you know, I'm going to be right in front with you guys. Fick vi se en konsertklipp, och då var det ju det här från Ziggy Dome från Amsterdam. Den sista han gjorde i Amsterdam. Och Ziggy Dome, det vet många av oss var det på den. Det var en väldigt speciell konsert, för det var ju, alla var dressed in purple. Och så för mig var det också väldigt märkligt att vi liksom, oj, det var den konserten som jag själv var på. Och det var stort för mig. Det var inte den, det var den näst sista. Jag var ju på det här Coco i London. Men nu det var, ja. Så i alla fall, det var den näst sista konserten jag var på, och det kändes också stort att jag var där. Och det var också den där jag, det var så enormt mycket folk, och det är ni som var där, och Rolf och jag, vi gick iväg och skulle bara komma ifrån lite, gick upp på någon ramp och någon sån där, kom upp på något konstigt ställe. Och det var där vi såg Prince komma cyklande. Jag vet inte om ni minns, jag tog ett foto som sen spreds överallt, han i tidningar och sånt, när han kom cyklande sen. Hade han gul dräkt och afro där. Så det var liksom en lite speciell konsert på så vis. Så för mig var det som bara, wow, jag var ju där. Och där var ju också det att han sa att nästa gång så får ni komma till mitt hus. Joel kom till Paisley Park. Och det var så väldigt märkliga grejer. Men vet, vi reflekterar över det då. Vi tänkte, kommer han ha lite fler celebrations? Det är det jag syftar. Och det var det ju kanske också. Men hur som helst, i denna kontext av hans bortgång, så blev det väldigt laddat och folk grät. Och det blev stort. Så det drabbade också mig emotionellt. Så det kändes fint på något sätt. Sen efter det så blev det mat i tältet, och sen var det runt på de här olika, jag ska se om jag kan lägga in det sen också. Man fick olika sådana pass för varje dag. Jag heter förresten Hallberg. Så det är inte bara Prins som kan byta namn till igen. Och sen fick vi lyssna på MPG, hur de delar av MPG, en paneldebatt, hur de hade kommit i kontakt med, hur det var att jobba med honom. Mycket intressant. Sen fick vi gå runt i en walk around, runt visa lite grann, och vi som var VIP fick ju fotas i studion där inne. Så det var också väldigt stort att gå runt i de här studiosarna, och det var ju, jag var väldigt, väldigt emotionell. Det känns som att gud, han har allt det här skapat som har varit ens soundtrack och all den magi. Och så det var väldigt, väldigt stort. Och sen så var det ju, så avslutades med George Clinton-konsert. Och det ryktet hade ju spridits lite innan, men det var ändå väldigt kul, väldigt stort. Och det var lite halvtaskigt i jul, men det var en härlig stämning för folk, alla var uppe, och det var häftigt. Saken att jag har jobbat som journalist tidigare och recenserat och skrivit mycket och träffat George Clinton några gånger. Första gången i Köpenhamn jazzfestival för rätt så många år sedan. Jag tror jag träffade Mattias första gången. Sen har det varit ett annat tillfällen, och det eskalerade väl för något, tre år sedan i Köpenhamn också, när vi bjudna tillbaka till hotellet, och jag fick till slut gå ut och gå med hans barnbarn och Kendra Foster och delar av körerna från vi ut på nattklubb. Så jag fick liksom ta hand om hans band och familj, och göra dem en guidad tur i Köpenhamn.
Och det var liksom, det finns massa historier hur vi, så att jag har liksom varit väldigt nära George Clintons band på många sätt där, och haft kontakt med flera stycken av dem sedan dess. Så att jag tänkte, jag går backstage, så jag tog med mig Tim och Susanne. Och vi chansar, så vi smet faktiskt bak lite grann och får bära bristen. Får jag bara träffa någon av dem så kommer de att känna igen mig förhoppningsvis, eller jag vet inte. I alla fall gick vi bak och gick in i deras VIP-tält där då efteråt. Och ja, och hälsade dem. Och de känner igen det, var, de sa i alla fall det. Så att det var ju kul. Så att vi satt oss ner och snackade med dem lite grann. Och det var ju, det känns bra, det här kan inte bli bättre. Jag har fått se Eric Leeds underbar Shelby, massa folk, varje hans studio. Se Ziggy Dom-konserten och George Clinton. Och sen kom jag bak och nu sitter ju han i bandet och pratar liksom i Paisley Park. Jag fick liksom ny på mig själv här, det är någon slags gåva, det här är något fantastiskt. De ska ju till Malmö snart, så vi sa vi skulle hålla kontakt och göra något kul för bandet eventuellt när de kommer dit. Och till och med George tyckte det lät bra, så vi får se när vi lite lever upp till. I alla fall så var det fantastiskt, vi var kvar där och när vi sen skulle gå ut, då var det som stängt in till där vi kom ifrån, från soundstagen kan man säga. Så det, då, och det hade ju gått en stund, vi hade ju varit där bak och de hade ju tagit ut alla patientmänniskorna. Så vi har lite svårt att komma in, så vi väljer liksom att vi kan gå runt om. Och vi, svårt om inte vatten, men till höger om Paisley Park mot den lilla runda kuben kan man säga. Så vi väljer att försöka gå runt, men det visar att där kommer vi inte ut. Tänkte gud, vi har alltid velat ta sig hit och nu kommer vi, är vi inlåsta, kommer inte ut liksom. Så vi är bakom Paisley Park och sen, vi kan ju gå andra hållet och gå över gräset. Så vi är liksom... Och då kommer det nästa märkliga grej, då kommer liksom ut ur en dörr på baksidan av själva soundstage, kommer då öppnas det och då kommer prins syskon, prinsfamilj ut. Alltså de här, jag vet inte, Sharon, Naomi, Omar, jag kan inte riktigt namnet på, inte Taika men alla andra liksom, kommer ut där. Och vi bara, vi står där som enda personer liksom, bara, och deras bilar, för deras bilar är parkerade där bak. Och de undrar ju lite med vi, men vi bara liksom, ja, vi hälsar och tackar dem för ett fint arrangemang. Att det var a lot of emotions and it felt very good and well arranged och vad vi nu kunde säga. Och de var väldigt pratglada och de var liksom verkligen, åh tack, vad tyckte ni om det, tyckte ni om det? Så de bjöd in och vi följde dem åt i deras bilar och de ville verkligen prata om vad vi tyckte om det. Sen fick de syn på Susis tatuering och de, wow, den tatuering. Och den ena mannen, om det var Omar och John och allt, och nu han var intresserad av Sverige. Och ja, jag funderade på att åka till Sverige. Bara en sån sak. Så han slutade att han fick mitt kort. Och sen gick de därifrån och vinkade i bilen och vi bara står där och bara, vad har hänt nu? Det här är bara helt galet. Vi har varit här i studion, vi har gått bak backstage med George Clinton i Paisley Park, vi har blivit, och nu kommer hans familj och vi bara står och pratar med dem. Alltså, kan vi komma närmare? Vad är liksom... Jag kan åka hem nu. Nu är jag nöjd. Jag har fått liksom... Så för mig var det galet stort. Bara liksom att verkligen få träffa och familjen där. Det känns som att här, jag kom, det här blev någon slags... Så nära pinst jag kan komma just nu. Och en del i någon slags... jag vet inte, sorgeupplevelse. Så efter det här är man helt ganska matt, liksom är full av adrenalin samtidigt och vi sätter oss i den Cadillacen då och kör hem bara för att liksom få landa i detta lite grann. Så man chillar en liten stund på hotellet, men det är svårt att landa. Men sen var det ju dags för nästa evenemang och då var det ner på Bunkers. Visst var det så, jag blandade typ det nu. Nej, det var nere på banken så det var Jesse Johnson. Och ja, så vi kommer ner dit. Och bara det att komma in där, det också fullt av prinsvän. Så det var ju... Vi sätter oss, hittar ett bord där vi träffar en kvinna. Jag ser mig länge någon bild. Jag kommer inte ihåg namnet där heller. Och bara börja prata med henne. Hon hade visat sig varför nu sa. Hon hade ju varit på Dirty Mind-turnén. Bara det var ju... Det var ju hands down. Så, och det bara fortsatte. Det var ju som alla var ju Prince-fans. Så det var ju de mest extrema. Så det bara var så himla kul att bara prata med alla där på klubben.
och liksom, och vi beställde lite mat och sen så fick vi ju, såg vi Jelly Bean Johnson, så vi hoppade och pratade med han lite grann och tog ett foto med honom och så det bara känns som att det är helt fantastiskt. Konserten sen var väl inte den bästa. Han är ju talangfull, Jesse, visst är det så, det är en fantastisk gitarrist, men det var ju, kändes mer som en rehearsal. Han byggde upp vissa grooves och avslutade han låtarna väldigt konstigt, och så var det långa pauser mellan låtarna. Vi undrade om han var påtänd eller någonting, men det var ingen jättebra konsert. Det var till och med folk som gick under konsert för att han höll på med någon slags gitarrunani i oändlighet. Bjöd på någon historia som jag tror man redan har postat här. Men konserten var väl ingen highlight, men det gjorde faktiskt ingenting för min del. Så mycket intressant att bara prata om folken, och den hade ju sina jag träffade Patrik där lite olika, jag tror vi var många som råkades där, så det var bara en härlig upplevelse. Nästa dag så var det Paisley Park, nej, First Avenue, då är det rundvisning där. Så jag vaknar och är fortfarande helt emotionell efter att bara ha sett den här, sett Paisley Park och allt som hände första dagen. Det är bara liksom som att det kan inte, ingenting kan ju toppa det här liksom. Så jag var ganska trött, till och med ändå ner till First Avenue. Jag tror jag träffade flera av er där, några som också var där nere. Jag var rätt så trött, men vad kul, fick ta något foto på scen. Jag var där lite innan, så jag kom in, så jag bara fick ta något foto på scen. Sen gick vi alla under till foto där. Det var kul att träffa alla där ute och se den här klassiska stjärnan. Och det var många som fotades där. Jag intervjuades av Fox News där. Jag har fortfarande inte sett inslaget, men och då beskrev jag, de frågade var jag kom ifrån och jag sa Sverige och jag berättade om dagen igår på Paisley Park ungefär som jag beskrev här, fast mycket kortare. Och de frågade också var man var dagen då man fick beskedet om hans bortgång. Så det klippet föll lite upp. Men det var i alla fall fantastiskt att vara där nere. Kul att höra lite historierna om, framförallt det om att han hade spelat där 13 gånger, var det så? Sista gången 2008. Och då gillade han inte de här väggmålningarna. Så han hade bett att måla över väggmålningarna för att han skulle spela där. För det var någon hednisk symbol eller någon fruktbarhet. Det var någonting som inte passade med hans religion tydligen. Och de ville ju inte gärna måla över det. Men de hade satt upp svart tyg väldigt tajt längs den här väggpartiet. Så de hoppades att han skulle gå nära och se att de hade inte hade målat över det. Så det var lite sån här grejer. Det var också någon historia om att det var någon prinssymbolmålning ute i garaget som tydligen hans chaufför hade sett ut och målat när han hade väntat på prins där ute. Varför inte han fick komma in och se konsern, det är lite märkligt, men det var liksom sådana små konstiga historier. Fick också se stolen där han satt när han var på besök där och sådana små grejer. Det var schysst. Sen var det ute till Paisley Park igen och då var det ju visning av pianokonserten, Piano and Microphone, den som skedde på Paisley Park, en av dem. Och det var väldigt kul att se den, man har ju hört den och sådär, men att se det hela bra filmat och verkligen se det här som kan låta lite rörigt när man hör spelningarna med introt och
hur han pratar om sin pappa, familj framåt, hur det blir en viss kronologi i det. Det blev så mycket tydligare när man såg hans mimik på poseringar. Och man förstod den historien, vilken han ville berätta. Och någonstans så blev den emotionella vågorna blev ännu starkare. För man ser att han var någonstans en möjligtvis en prins i en viss förändring på något sätt. Ett mer introperspektiv. Det byggdes väl på sen av att Vanity gick bort och Bowie. Och han, sen sa han skulle skriva sina memoarer och att han var mycket ensam. Så det var en period här. Som också blev väldigt stark. Man började tänka direkt liksom, okej, alla historier om allting om tabletterna, vad är det för höften, eller började han helt enkelt vara mycket ensam och började tänka, var det också någon slags gryende depression eller var det någonting, vad hände med Prince? För det var mycket med den här spelningen att man, det var någonting i blicken som liksom är och som kändes där, och så det var också väldigt emotionellt att se det. Sen var det ju fantastiskt att höra Revolution, det var en panel och de berättade ju om massa historier och anekdoter och det var väldigt fint. Och det slog mig också att de liksom, då hade han ju jämnåriga medmusiker. Och det hade han ju delvis också även fram till Modern Love 60 och hela vägen fram, och sen blev det ju liksom yngre medmusiker under 90-talet. Och jag tänker också det var en annan typ av mognad i vissa av låtarna. Och jag fick massa tänkande om omgavs han sig alltid med rätt folk under 90-talet. På nytt födelse måste den ske med yngre människor. Och ja, man fick massa tankar om det. Men det var väldigt fint och det var väldigt Wendy är ju väldigt intellektuell och skärpt, och det känns som att det var fint att lyssna på dem. Alla deras historier. Jag tror att det var det Bobby eller vem det var som bjöd på historien om att de hade hamnat i fängelse häktade. De hade väl prins tyckt att de var på en flygplan och de såg någon sån här syrgasmask som de demonstrerade, och prins tyckte att det var något de skulle kunna använda i en show. Dr. Fink skulle kunna ha det. Så om jag minns rätt nu så bad ju prins Dr. Fink att ta en sån, och han ville ju inte metalliska av det i showen, så till slut så tryckte han, men fick han inte plats med den i väskan, så då tog prins och gav bak och fick det, eller hade ingen väska, för går de där, till slut hamnade väl i Bobby C's väska tror jag det var, och då hade ju någon personal sett det, så att de, det var ju stöld av egendom och det var fara för flygningen, så att de fick ju lämna, och polisen kom och hämtade dem, så att prins och Bobby C, som egentligen inte var inblandade i det här från början, fick åka till polisen, häktade. Och Bobby sa här att det prins enda reaktion var att han typ gapskrattade hela vägen in, och han gapskrattade häktet liksom, inte bara det var särskilt komiskt. Bobby tyckte det värsta var lika roligt. Och sen fick de managern komma och lösa ut dem. Sen fick de inte åka med det flygplanet, de var ju bandlysta på det sen i flera månader, och fick välja andra rutter. Och det var, men det var lite rolig sån här anekdot som kom. I någon av pauserna så träffade jag faktiskt David C borta i det här VIP-tältet. Producenten som ju var med och från allra första början med Prince och alla demos och allting, och producerade många av, ja, David C, ni vet. Så det var också kul. Och ja, det hände ju mellan alla evenemang, var det ju ute i VIP-tältet, och där hängde ju lite folk, typ som DVC och Tony M och vad det nu, Mr. Hayes och sådär, och det var ju liksom, ja, det var lite, det var ju såklart en extra krydda, det var kul. Även han, Tavis, och vad heter han nu? Ja, jag är lite, fortfarande lite jättelägad här, men han som höll på med det här, jobbade med prins välgörenhet, han var också där. Och så att det var fantastiskt i alla fall. Sen var det en workshop i hans koreografi, eller hans bilder, hur sättet vikt han ville bli porträtterad. Och där var ju Steve Park och två andra fotografer som hade blivit som hade fotat honom, och berättade hur det var att fotografera honom, och
och lite sådana bitar, så det var också väldigt intressant. Och sen var det ju Revolutions konsert som var höjdpunkten på den kvällen, och det var väl den emotionella höjdpunkten också, för att det var väldigt, väldigt starkt. Wendy berättar ju att de skrev låten ihop, Sometimes It Snows in April, precis på den dagen Prince gick bort. Så det var ju och det var väldigt starkt, och hon sjöng den sen, hon brast ju några gånger där, och det var liksom som att det blev väldigt, på något sätt som att vi brast med henne, för det var liksom det var starkt på olika sätt. För mig var det också som att när man satt hemma, jag vet inte om ni minns, man 85 satellitsändningen på Purple Rain mitt i natten. Jag var ganska ung då, det var liksom nästan knappt okej för mig att vara uppe så sent, men man skulle se det, och alla skulle se det. Det var en av de första satellitsändningarna också, man satt och såg på Purple Rain. Och då kändes det så fjärran. Det här tusentals folk, där är Wendy, Lisa, alla de man har sett på filmen, och där är Prince. Och när åren har gått så är det liksom, men gud, nu är jag, vi är en del av den kärnan. Nu sitter vi här och delar detta. Vi, typ, man kan ju vara 1000 pers här, 2000, jag vet inte. Det blir vi. Ja, det som var så fjärran, vi liksom delar samma sorg. Och det var liksom som att de sa också, vi är detta på samma sätt som ni. Och, så det blev en slags konstig gemenskap, utan att ta till övertoner, så blev det liksom som att det är icke något artificiellt skapande, som ett holy holy, utan det blir som att vi, Wendy och Lisa, vi känner det här, ni känner det här. Så det blev ett möte på en nivå som var ganska, ganska spännande. Sån här dans, det är någon slags party på First Avenue, så att vi tar oss ner dit efteråt. Och men då hade den ena fått något slags VIP-pass till Jesse Johnson, så vi åker faktiskt först och är med på slutet på Jesse Johnsons andra konsert, och det var kul för att träffa ännu fler folk, och det var en lite bättre konsert andra dagen, även om jag inte så hela. Så vi var där, boom, 3:15, sen åker vi till First Avenue, och där är det liksom de har hans motorcykel på scen, och där är fullt av folk utanför, innanför. Jag ska se om jag lägger in bilder på det också. Så där var det liksom dans och party till, ja, jag vet inte när jag var hemma, 3-4. Och det var, de bjöds i mitten på någon sån här klassisk 80-tals dansa i cirkel, in, breakdance, headspin. Då är det som lite som att wow, vi är tillbaka någonstans på 80-talet. Så det var starka upplevelser, mycket folk där igen, mycket glädje. Folk bjöd på sig själva, alla var utklädda, och det var liksom The Bird dansen såklart, på olika sätt, så det var massivt. Nästa dag, var är vi då? Ja, då var det återigen ut på Paisley Park, och ja, jag blandar lite upp dagen här nu, men i alla fall så träffar jag ju, någon dag träffar jag, vad är det den här dagen? Kanske Adrian, som är MPG Horns. Då är det ju på söndagen, kanske. Jaja. Jag träffar han när jag sitter och äter frukost. Så att jag bara ser han går förbi. Så jag bara liksom, visar ni ett Adrian från MPG? Så att han sätts faktiskt ner mitt bord.
Och då är han där för att hämta upp Shelby som tydligen bor där. Så jag pratar med han och han var inblandad i en av Prince senaste sista projekt där de spelade in den gasplattan. Neno och Kirk och Prince, den här kvartetten liksom. Så han berättade lite om det. Sen frågade jag honom om vad som var hans största upplevelse av det de fick göra. Och då säger han i Montreux att det var den här stora blåssektionen, det var fantastiskt. Och att den spelningen gav inte jättemycket utrymme till improvisation för det var så mycket arrangerat. Men det var något som inte, det var något som Prince medvetet gjorde för han ville ha riktigt bra tajta arrangemang. Och sen var det ju ändå improvisationerna var. Men alltså det var en annan typ av, han uppskattade för det var så tajt, det var så bra. Och han sa allt hur vi skulle gunga, röra oss och allt, det var liksom så mycket glädje. Och han gillade de spelningarna så att det kändes också kul. Det var att ha varit där också och sett de spelningarna, det var fantastiska spelningar. Ni har ju alla sett de här, det har ju delats ganska vilt. Så att den, sen får vi ju se, då på Paisley Park får vi se den sista Purple Rain-spelningen, konserten. Och det var i och för sig kul, det var bra, men det kändes för mig som ett litet felval. För vi hade haft Purple Rain, vi hade haft Revolution-dagen dagen innan. Och sen var det ju inte mycket som skilde från den som vi alla har sett som han liksom sändes så att Cyrano den här, så att det kändes som ett märkligt val faktiskt. Det var ju samma sak, Let's Go Crazy hela vägen fram och sen var det slutade de precis innan det här tricket, do you know what that is, så bröts det. Och det är så, det var liksom, det känns som ett konstigt val måste jag säga. Det fanns så mycket annat att visa, de kunde visa något som inte var så väl spritt liksom, så kunde varit lite mer, för alla där var ju hardcore fans, alla hade ju sett detta, så lite märkligt. Men ändå fräckt säger det på några enorma uttalarna och stor scream, så visst det var okej. Mat igen och sen och för oss VIP var det lite meet and greet där ute med olika folk. Maten var väl inte, vi fick alltid mat och jag äter väldigt mycket vegetariskt och jag är det och uppskattar det. Framförallt det som allt annat i USA bara var fett och skräpmat. Så var det noir så komma till Paisley Park och få hälsosam mat. Men den var inte jättegod, helt ärligt. De kunde spajsat upp det lite grann. Det var ganska smaklöst vegetarisk mat. Men ja, vad säger man? Det var också här som vi fick varsin affisch med autografer från Revolution från dagen innan, fick vi här som jag sen lottade ut här. Och i alla fall så efter maten så var det den kanske intressantaste, det var Prince in the Studio, det var Susanne Rogers och två till som berättade om hur det var att arbeta med Prince i studion och det var helt fantastiskt. So remarkable that even today you'll listen to what he did and you'll go, no, that can't be right. Could he have been that good then? Yeah, actually he was. Yeah. That's a great story. It's a testament to Det var ju highlight. Jag knappt återgår någonting just nu, men det var fantastiskt kul att höra hur de liksom arbetar och hur de liksom hans tempo, hur det verkligen var så att han jobbade hur mycket som helst. Och också att deras förvåning när de jobbat länge med Prince att sen komma till en annan artist där det liksom man kan hålla på en hel dag och sätta ett gitarrsolo. Prince hade liksom ofta en, två tagningar. Men det tre så är det för att vi hade sabbat upp det, sa de. på någonting. Och vad var det nu senast någon sa? Oj, jag vet inte vilken låt det var nu på förra guldskivan. Den hade satt några gitarrstolarna på en tagning. Och sådana grejer. Så det var liksom bara... han hade agerat i ett speciellt universum för sig. Så det var väldigt fint att höra det. En massa historier där också. Sen var det... hur Paisley Park byggdes upp. Det var det också två stycken som varit med om hela projekteringen och hur det byggdes upp. Det var nästa paneldebatt. Också fantastiskt intressant hur de har byggt in
dynamiken, väggarna och alltså ljudisolering, hur de är kopplade alla studierna med varandra, hur de hade liksom ingen budget, de hade liksom bara, fanns ingen sky is the limit, så det ska vara det bästa. Och det var också en massa stor om hur det skivbolaget i början inte riktigt ville att han skulle bygga studion. Och sen var det ju allt som hände, hur liksom elen var underdimensionerad, hur liksom helt plötsligt slog de ut hela Shanhassens ström för att det var helt fel. Och, så det var massor av anekdoter och roliga historier. Och vid något tillfälle så var det byggt något nytt, så var det liksom att när Prince spelade bas i något av rummen så började kaklet spricka och det började typ regna lite bruk från en av toaletterna. Och det var något sådana småfel de hittade liksom, så de Prince blev varse detta och fick in och titta och sen så han bara, wow, keep it, that's cool. Han tyckte det var kul att det började snöa och började spricka när han spelade bas när folk satt på toa. Så de tyckte bara, jaha. Så, men sen fick de ju rätta till det ändå liksom, det var bara hans. Ibland ville han ha det perfekt, ibland tyckte han bara när kom humorn in att wow, keep it, let it rain liksom when they're in toilets och sådana, jag vet inte, sådana små roliga anekdoter. Och något annat var väl någon fastighetsskötare som hade, det var fullt av snö, det var jättemycket snö tydligen, och Prince skulle ut och han kom inte in till Paisley Park, så han ringde den här fastighetsskötaren som hade någon stor truck med någon släp eller någon sån här plog. Så de fick ploga hela vägen dit till en evighet. Och när Prince sen väl kom, fick han köra och hämta Prince i den här stora maskinen då. Och sen köra Prince i studion. Och när Prince kommer dit så är det bara, well, there's no one here. Nej, det är klart, det är ingen som är här. Det är ju snö, man kan ingen mer få komma fram. Okej. Okay. Ja, men då fick han köra tillbaka sen igen. Det var så att det var också en annan grej om Bats. Kanske så mycket med hans musik, men det var lite sådana galna historier att Prince hade fått in tre fladdermöss i sitt hus. I något av husen han då bodde i. Och så ringde han också till den här fastighetsskötaren. Hon och han kunde komma hit och få ner dem. Och de åkte dit och de hade någon hov. Men de kunde inte nå dem för det var ganska högt upp i något takbjälkarna. Så där inne fick jag hämta en luftpistol. Så att de sköt ner fladdermössen från Prince hus. Och då fick de först täcka över, för det var en massa sådana peach, det var en massa fina möbler. Så vi fick täcka över det, så vi fick skjuta fladdermössorna. Fladdermössorna fick de fånga dem i hoven. Ja, det var sådana galna historier. Sen så var det konsert med The Time. Och det var väl fantastiskt. Kanske den, på ett sätt den bästa showen på ett sätt. För det var mest show, genomtänkt. Det flöt på, det var kul. Det var kul också att plocka upp folk på scenen som dansade och sånt här. Det var väldigt bra. Have a good time and celebrate. Well, get your hands in the air and let those play see you came to celebrate this Minneapolis funk. Let them show them your love, y'all. Show Prince your love, get your hands up and scream. We gonna party like it's 1999, baby. Come on now. Och där fick vi väl också, där kom vi också ut, jag tror det var då, den här dagen som det var rätt mycket folk i VIP-logen med VIP-tältet med Levi och Morris och flera andra. Jag tror jag har några bilder därifrån också, så det var kul den här dagen. Eftersom maten inte var riktigt så bra, framförallt inte den här dagen, så åkte vi direkt efter Times Corner, åkte vi in till Shanhassen och gick på en, satt oss på en restaurang. Och märkligt nog så kommer sen The Time dit. Helt märkligt. Eller kanske inte så märkligt, de kan inte heller gilla maten. Men det var bara liksom att, oj, där satt vi de enda Prince-fanen där inne. Och så bara, ja, inte Morris. Så vi har, tror det är någon foto här för det också. Så vi liksom bara pratar med dem lite, ber om att få ett foto och lite signerade. Så att och där började väl, jag har aldrig varit någon som har jagat grejer, jag är inte speciellt sådär samling av mig. Men jag kunde inte bli ta lite autografer, så jag fick liksom börja få deras autografer. Sen har den växt på i och med att man har varit i
logen där bak och sen lite in. Så där har man ju alla möjliga här. Susan Rogers och alla möjliga fotografer här. Mr. Hayes, Levi, ja, Adrian, alla möjliga. Så i alla fall så var det en också märklig avslutning på den här dagen att vi satt på restaurangen med The Time. Vad är vi nu? Det är lördag. Vad hände sen? Puh. Ja, men då var det ju den här familjefesten på kvällen. Gud, ni märker. Det är för mycket att ta in. Familjen, sådana efterfest, official after party. Ska se om det kommer bilder på det också då. Så vi åkte dit där och då hade vi också någon sån här VIP early entrance. Men det var en fin lokal lite sådär, men okej, man fick någon gratis drink. Men det kändes inte som att det var ett VIP treatment. Arrangemanget var inte jättebra där borta. Sen var ju det här bandet som spelade var ju bra, var fantastiskt bra. Andre Simone kom upp på scen, körde Jill Jones kom upp på scen, Apollonia, också Donna kom upp och gjorde ett gitarrsolo. Det var säkert fler, för det var rätt så mycket bra tempo där. Arrangemanget där kunde ha varit bättre. Det fanns ingen plats att sitta. Det var väldigt trångt där framme. Man blev så trött. Man har hållit på hela dagen liksom. Eller, ja, till natten, dagen innan och sånt här också. Så man var rätt sliten. Men det var ändå fantastiskt. Det var kul. Vi bjöds på frukost där 3:30-4 på morgonen. Så att ni ser schemat. Dygnen här, de rullar liksom på. Då var vi ute ganska tidigt. Och hängde lite där ute med alla folken, för det var också en stor del av det att bara liksom få massa nya vänner och prata med alla möjliga. Sen var det visning av Nude från Tokyo, också ett uddaval, en av de kanske mest spridda. Det var inte den som har sänts i så många länder, det var inte just den spelningen, det var det inte, men har man sett den som ju sändes, jag vet inte, 40 länder, 90, så har man ju, och den är ju, så har man ju ungefär sett den också. Så att det var lite märkligt val också att välja Nude. För vi hade snackat så mycket på undervisning om alla hans efterfester och alla hans konserter och alla hans offshore-gigs. Och många har kommit in på det, alla musikerna och alla som jobbade där och undervisning. Det var ju mycket NPG Music Club. Då kunde de bjudit på kanske visa hur såg klubbspelningen ut. Framförallt de som var på Paisley Park eller hur något annorlunda än att visa Nude. Som ju inte heller är min favoritturné kan man säga. Men ja. Det är svårt att som sagt ha synpunkter på kräset, för att generellt var det ett väldigt bra arrangemang. Sen var det ju paneldebatt igen för vår del med NPG-panelen, och det var också intressant att höra hur de har utvecklats, hur de har, alla har fått sina kontakter, hur de till den första gig med dem och hur det gick till och få allas historier och sen få liksom, det var schysst. Sen var det mer, det hette NPG Live, Prince Live, hur han var live. Och, men det kommer inte jättemycket att handla om live, men det, David C var med där och några till i den nästa paneldebatt. Och ja, det var fantastiska historier liksom, bland annat den här om redan på 94 East och alla de möjliga, alla de tidiga grejerna, allting vad det kan ha varit, att han liksom hade synpunkter på arrangemangen, han lärde sig borden där bak lite grann och allt sånt här. Fanns också en massa historier som David C hade som varit med ganska länge, liksom hur han, Prince och Michael Jackson hängde i några tillfällen, sånt som man inte har hört så mycket om.
Och redan då hur han hade spelat pingis med Michael Jackson helt plötsligt. Detta var ju på 80-talet. Ganska tidigt 80-tal liksom. Så ja, det var en massa historier. De kommer sig inte klara efterhand här. Men det var också kul att lyssna på. Fantastiskt kul. Sen var det performance igen, New Power Generation. Och det var ju fantastiskt bra också. Det var det. De kör liksom lite udda val. Det var faktiskt kul. Arrogance och Carl DeLaw. Och sen liksom Andrew Simone och Kip skickade tur som att köra lead vocal. Och det var bra. Att de gör liksom, hur ska det? Det är så uppenbart att man saknar Prince där i det här, men samtidigt som gjorde väldigt bra, musikaliskt bra, och Leva hade några sol och blåsarna hade något, och det var mycket snack om. Jag pratade med Adrian lite grann dagen innan där om detta också, eftersom det skulle vara redan då kändes det som att, och är det, ja det är nu John, skulle John Blackwell vara med eller skulle liksom Kirk vara med? Det är lustigt, oklart, men det var Kirk som spelade. Och mycket hade ju varit oklart. Jag hade haft lite snack med Ida redan innan i Danmark och Sverige. Veckor innan och dagarna innan också lite. Jag hade haft kontakt med henne lite. Och redan då visste hon heller sin roll i det. Så allting var lite på ett sätt verkligen som ett järngäng som hade övat in låtarna. Men de andra musikerna bara hängde på. Men ändå fick de ihop det väldigt bra. Det får jag säga. Det var en bra spelning. Framförallt väldigt emotionellt på slutet när det var Prince sång och backdrop under tiden de spelade. Kan också låta liksom lite kitschigt och lite när man pratar och beskriver så här, men det var effektfullt i stunden och det var bra. Jag tror faktiskt att förmiddagen här hade föregåtts av att Shelby hade en skivsignering på hotellet. Så var det. Så där fick vi lite autografer och lite så också. Ja. Efter här så gjorde jag samma sak som jag gjorde med George Clinton. Nu gjorde jag det bara själv för nu var det så mycket vakter och grejer och jag gick faktiskt backstage också. Det var lite för att jag tänkte i sån här med grej. Jag hade ju varit in innan och sådär. Och sen så hade jag haft kontakt med Ida rätt så mycket. Det kan gå bara in och se vad som händer. Så jag bara smet bak innan de täppte igen hålet där. Och det var ju fantastiskt. Då fick man liksom alla varandra bak. Så jag pratade faktiskt ganska länge med Kirk. Han är ju där och håller på att spela in saker och har hand om studierna och jag kommer återkomma till det sen. Jag träffar honom en gång till nämligen sen om några dagar. Men det var väldigt kul och jag pratade med Ida lite kort. Pratade med han Nemo. Han är inte alls pratglad. Men det var kul. Jag låtsade att jag var inne i crewen där och bara gick runt och på ett respektfullt sätt hängde där bak och pratade med alla om det. Ja. Och vad som händer. Och redan nu är de liksom
det ska vara hända nästa år. Och NPG ska ut på en turné. Och det vet vi vid detta laget. Det kommer lite olika spelningar, bland annat i North Sea och Jazzfestival och dylikt. Så att, ja, det var kul. André fick hälsa på Kip, hälsa på allihopa nästan där bak på ett fint respekt. Jag hängde helt enkelt där bak. Det var också en extra krydda att inte bara det sista dagen bli utkastad för jag blev det. Men jag smälte in och det var mycket pest i folk också, så att de trodde väl att jag var en av crewen där. Så att det var, och jag fick faktiskt Crux autograf. Det känns lite awkward om det där inne, men det kom faktiskt fram en som jobbade på Paisley Park som skulle ha några av de här Celebration-böckerna signerade som de sen skulle ge bort till någon. Och då passade jag också på att det skulle vi kunna ta, så jag får, jag tror den enda som har Crux autograf faktiskt, den som han var ganska osynlig. Det var mycket rykten om att han hade gett Prince tabletter som var felaktigt. Skulle han buas ut av publiken? Vad är de här ryktena? Så är han liksom bla bla bla. Ni vet lite som det var med Michael Jacksons doktor och sådär. Så jag har inte alls gått in i den biten av problematiken. Men jag har förstått det som att Kurt Jönsson var ganska osynlig. Då känns det extra kul att ha pratat med han. Och det var mycket we're gonna make it. Och mycket ja, fina vibbar där bak. Ja, jag smiter helt enkelt ut därifrån igen. Då är det helt tomt i den här stora salen. Så att jag får liksom, jag skulle ju kört några hem där. Som jag såg var ju 3/4 sen där. Men det gjorde inte så mycket för att de har sin historia att berätta. Jag fick träffa någon annan. Jag vill inte ta den ifrån dem. Men så att de har inte väntat jättelänge. Så att det var en fantastisk avslutning på det här. Känner wow. Gud, vad händer sen? Ja, nu går dagarna helt isär. Jag tror att vi om vi hängde bara någonstans på någon klubb eller någonting den här kvällen, det kommer jag knappt ihåg. Det är så mycket intryck. Så i alla fall nästa dag så, vad hände då? Ja, då var vi ner på den här skivaffären tror jag, just det. Fiktus, vad den heter. Och då hade Ida en liten spelning och signering. Och jag tog ingen signering därför att jag haft sina tidigare. Och jag kände att jag har träffat henne så mycket nu. Men jag köpte någon annan skiva här. Marcus Andersson signerad. Och sen har blåsarna Epic Horns. Och jag hade ju sedan tidigare fått Eric Leeds skiva också signerad. Sen hade jag köpt, eller fick här av Adrians skiva också signerad. Och det var ju lite kul. Han hade egentligen han hade bara med sig en låda med skivor och hade han redan skulle gett bort till någon, så att jag han gjorde ett undantag, så jag fick faktiskt en signerad skiva på honom, så det känns extra kul. Shelby's här också. Så att i alla fall, så jag köpte en skiva till där nere, Marcus skiva, jag också en lyssnade på Idas gig. Sen mat, sen var vi ute på Wall of America bara för att titta på de här grejerna som hängde ute på Hard Rock Café och det var spännande. Vad hände sen? Ja, sen var det väl tisdag, onsdag, jag vet inte vad det är, men i alla fall vi var på
Jag skulle börja förbereda min hemfärd i alla fall. Nej, jag var på Bunkers. Jag var på Bunkers en gång till. Bara lyssna på något band också. Som tydligen varit förband någon gång och sådär. Så det var också väldigt, väldigt funkigt. Väldigt jävligt. Tiden springer iväg här. Men i alla fall sista dagen när jag ska gå ut på hotellet så ska checka ut. Då kan jag följa in för att skriva ut mitt boarding pass. Så hör jag att det kommer någon som frågar efter vägen till Shenhassen. För då har jag bytt hotell. Så man är mer inne i stan nu. Och då tittar jag tillbaka och kommer någon sån här symbolkeps. Så jag säger, ska du till Paisley Park? Ja, så det är någon sån här speciell VIP-visning nu för oss. Vi som är VIP-ar. Ja, så jag var också VIP. Jag har hört ryktet om det och jag har mejlat om jag inte fått svar. Så jag tänkte det var bara ett rykte. Nej, nej, det ska vara nu. Så att jaha, okej. Så att vi åker dit där. Det här får lite följder för att jag var mitt i en utcheckning som jag missade. Och jag glömde till och med att ta mina grejer på hotellrummet. Så jag kommer tillbaka så har jag lite problem med sura hotellpersonal som har fått tömma mitt rum för det var uthyrt. Och alla mina grejer nere i foljén. Okej, men det var det värt. Så jag i alla fall slänger mig i bilen och... vi kör ut dit till Paisley Park och bara kör in och visar VIP-passet så vi ska få en tur här. Ja. Och det fick vi tydligen. Vi var inte mer än, ja gud, 8 pers kanske egentligen. Vi var inte många alls. Och då får vi, och där träffar jag som hastigast Kirk faktiskt där ute. Så jag bara sa hej till henne igen och jag bara frågar hastigast så bara säger jag, ja. Jag uttryckte one of my concerns about the music och att den kommer rätt händer. Och jag, för det jag har skrivit till Taika om flera gånger och sådana grejer. Jag skulle vilja att det fanns ett bra rådslag som verkligen sovrade i allt Prince musik. Och jag pratade kort med han så här bara, I'm here on a daily basis and vi är det samma, vi är i stort sett samma gäng som var här innan kärntroppen är. Och we'll make sure it's in good hands, sa han bara liksom. Och ja, och så kändes det ju, okej, Kirk är med, han är hela tiden där ute, han är väldigt inblandad i vad det nu är han tar hand om och att det är samma trupp här och att det var i alla fall den farvåg jag haft, jag ville att musikarvet på något vis att det är någon kille i Mr. Hayes eller Kirk som har varit med länge, som vet hur prins tänker, som liksom någonstans är en garant för att det inte blir helt anarki där ute. Jag tror många som delar den oron. Så det känns bara skönt att få lite bekräftat. Sen fick vi en rundvisning. Lite mer ingående i alla rummen. Sen fick vi också in i hans redigerings- och musikredigeringsrum. Och det var en special grej. Och då fick man, där han satt och redigerade. Antingen innan de skickade vidare till de som redigerade klart videosen. Så gjorde han en grov redigering ofta själv hur han ville ha det. Eller kunde han gå in och redigera om vissa grejer som han hade fått tillbaks. Han höll på att redigera där. Och då fick man se lite i en klipp från den här Musicology-dokumentären. Hur den var klippt och hur prins hade tänkt och klippt ihop. Och fick se några grejer som inte var med i den här filmen. När prins står och lirar bas och lite andra grejer där. Det var också andra grejer som jag inte hade sett innan.
från 2004. Det var mycket 2004. Så det var kul att se. Vi fick se klipp där. Vi fick inte sitta i stolen när suttit. Tydligen hade ingen suttit där förrän. Så det var helt liksom. Vi fick, hon tryckte på knapparna och visade vad som hade redigerat sig. Så det var lite kul. Det var ett litet fint rum. Vinrött på väggarna, tror jag. Sen var det rundvisning igen. Mer ingående. Vi fick komma in i alla studiosen igen. Och vi fick spela pingis. Prinsbord med prinsbollar. Jag tror att jag tog ett foto på den lila bollen. Och jag bara kände att jag skulle så gärna vilja ha bollen. Men återigen, den här respekten, vi är i prinshus. Där fanns tillfälle att ta den här bollen eller något annat. Men lika så jag fotade och filmade heller ingenting. Denna dagen hade jag min telefon med mig. Men det handlar om den här respekten på något sätt. Så att det var kul. Och sen fick vi gå in i studion och sjunga bak lite så karaoke style, men whatever. Vi fick sjunga till antingen Cream, You Got The Look eller Raspberry Beret. Så spela in i Prince studio med hans mic. Det var kul. Det var faktiskt kul. Jag ska se om jag kan lägga ut det. Knappt jag vågar, men... Cream, get on top. Cream, you will come. Cream, don't you ever stop. Cream, shut boogie pop. Boogie. Så jag fick i alla fall lite USB med vår egen insjungning här. Sen fick vi lite foto som vi fick ta på varandra i studiosen här. Det absolut kula, roligaste, det är svårt att vara som roligast och häftigast. Men det var nog sen när vi gick in i studio B. A. Det var nog stor studio A, ja. Förklarat de olika rummen, olika isoleringarna som fanns i de separata rummen kopplade till det. Vilka som gav mer reverb, vilka som gav körspasspanel, gav en annan typ närhet. Och sen fick vi lyssna på det de sista som de höll på med just nu, men som var på bordet. Och det var rätt kul, för det var precis det Adrian pratade om. Att de höll på med några jazzgrejer, så jag fick lyssna på. Och då hade Kirk varit där och satt upp vad vi skulle få lyssna på. Som hade fått, som såg ut som en liten sån här MP3-spelare. Old school egentligen, som han kopplade in. Så... Och då visste han inte, och hon inte riktigt vad det var. Kirk hade förberett. För det var vi väldigt sådana. Och då var det en instrumental slinga där det var den här kvartetten av Kirk, Nemo, Adrian och Prince. Och det var, jag kan bäst beskriva det som blandning mellan Madhouse och Muse. Det var inte så enkelt som Madhouse. Det var inte så... komplext som Muse och så, utan det var tillgängligt men lite mer organiskt och lite mer finess och avancerat än, så det känns som helt rätt, jag bara skulle vilja ha den här skivan, wow, så jäkla mycket. Och där önskar jag att jag hade kunnat spela in det. Tanken slog mig flera gånger, tror mig, vi var så få och det var liksom så avslappet, jag skulle lätt kunnat, men det var, kom jag återigen in den här, jag är i prinshus faktiskt. Han hade inte velat det. Så jag har det här inne och det var en upplevelse. Det finns en pingisboll där lät jag var och så här. Så att, sen var det ut och då fick vi fick vi de här pannkakor så som prins tyckte om dem. Så vi fick prins pannkakor. Ska se om jag kan lägga ett foto på det. Jag tror att jag tog foto på det också. Sen var det klart, sen var det tillbaka till hotellet och jag hade några timmar till mitt flyg skulle gå och jag kom ju på att jag hade inte checkat ut och då fick jag ta lite fight med hotellet. Men det var det värt, så det var en enorm gåva på något vis att jag var beredd på att mitt äventyr var slut. Den här redan jag hade nöjt med att den var slut efter Eric Leeds, så kunde jag åka hem och säga att jag haft en bra dag, bra resa. Men att jag nu fick den här sista VIP-grejen med att sjunga in och pingisbollen och lyssna på det här med har sagt att jag är bra. Ja, det är lite mycket processer att ta in. Det är enorma intryck. Så att sen åkte jag till flygplatsen. Och såklart hade jag min som
Prince Bag, och då var det ju signal så att folk kom fram. Så det var bara kul att träffa folk som hade också sin variant av sin upplevelse. Alla var ju på sin resa i detta. Så det var kul, så det fortsatte på flygplatsen var man än satt, så blev det liksom Prince folk redan även då. Så överallt, så overall så var det jättespännande, stort. Jag har mycket att processa nu. På olika sätt liksom. Men det var stort. En slags pilgrimsresa samtidigt som det de facto var. Jag kunde inte fått en bättre resa. Jag fick lite exklusivitet. Och vi fick bra upplevelser. Och det var väldigt bra allting. Det finns vissa barnsjukdomar med abonnemanget. Men i stort sett helt tycker jag man kan vara nöjd. Man kanske inte riktigt kunde se alla paneldebatterna. Jag tror den kritiken har framkommit. Och det var ibland blandades de här turerna ihop lite grann. Ja. Ljudet på Josh Clinton var inte jättebra, men herregud, jag tycker det här, det flöt på så pass bra. Man ser överallt på detta. Jag har lite tankar vad de kan göra nästa år för att öka exklusiviteten och få det levande, men det tar jag en annan gång. Ja. Det var nu det hela. Tack så om ni inte sprider detta. Låt detta vara här, bara här i gruppen. Så det här är så lite flummigt. Men jag fick i alla fall lite grann min resa. Okej. Ha det bra på er. Hej. Jag glömde ju lite grann. Det är klart det blev så mycket här. Men lite så att det blev lite komplett. Utöver alla de här händelserna så försökte jag även göra lite sådana här. Beta av lite landmarks. Så att var ju ute på den här platsen där de spelade in Not Lake Minnetonka-scenen. Så det var ju också kul att åka ut dit. Även om skorna sjönk ner i dyngan så att jag blev helt kladdig. Men att ha varit där i alla fall, det var kul. Jag var också på Brainhuset. Det var också, precis som platsen där ute, var det ju lila grejer, blommor, affischer och lite sånt. Så det var ju häftiga mål att åka till. Var även vid de här olika vägmålningarna runt om i stan. Och sen var jag mycket ute vid det området som heter Uptown. Där liksom där är skyltarna och Calhoun Square och alla de här bitarna. Och faktiskt valde jag 2 dagar att gå ut där och äta och fika och liksom vara i den miljön. För det var en ganska fin del av stan. Framförallt något café, restaurang bredvid något konstuniversitet där ute. Och hela den Calhoun Square Uptown-miljön var häftig. Sen så var jag också det, utanför grindarna till det här gamla, till det huset som prins Maite bland annat bodde i, som han lät riva för ett tag sedan ju. Och det var också emotionellt liksom, med tanke på att på vägen hit de här timmarna det tog på flyget, och innan så hade jag ju läst ut eller lyssnat ut Maites bok, och det gav ju också en slags vemodets fond till hela upplevelsen, att man liksom i hennes väldigt bra bok, måste jag säga, jag hade inte höga tankar om Maite, man ska vara helt ärlig, och den boken, men hon verkar vara väldigt förvånansvärt intellektuell och vältalig, och hade liksom bottnar och på ett fint sätt beskrev boken också indirekt prins längtan efter en familj, hans också oförmåga att hantera saker och hennes, och det var liksom mycket drömmar och besvikelser som inte blev vad det ville, och hans övergång till söka svar i religionen och allt de här bitarna. Så det var mycket sorg som drabbade, som var ganska stark när man såg det här huset som var rivet och de grindarna. Så att, ja, jag bara ville ge att det var andra små pilgrimer. Sen var det den här tunneln också under Paisley Park, så att man försökte beta av allt. Så jag rekommenderar nästa år Celebration, åk dit allihopa. Ta gärna 1-2 dagar innan, 1-2 dagar efter så man hinner smälta. För det är väldigt, väldigt intensivt om det nu blir likadant som detta året. Okej, nu så förhoppningsvis så får det vara bra för idag. Hej! Exactly a year ago, on April 21st, Prince died at Paisley Park, a place that was his home, his studio, and his refuge. The compound in Chanhassen, Minnesota, about 30 minutes from downtown Minneapolis, served as ground zero for grieving fans last year. This year, many of those fans have paid $500 to $1,000 to come to Prince's home for the 4-day Celebration 2017. Given the scope of Prince's influence, it was no surprise to find devotees from around the country. Extremely emotional, but since it's not my first time, it feels like I'm just coming home.
coming home to celebrate a dear friend, family member, someone that we all love and respect. So it was a no-brainer. People here are here from all around the world, not just around the United States. So it just shows the depth and how much of an influence our big brother Prince Rogers Nelson was to all of us. Came last week, actually. We had one of the tours last week. Oh, wow. So, but we came a couple of years ago, but there was nothing on, so we missed out. So been wanting to come here for about 25, 30 years. Finally got here. And we saw Prince here last time, but no show. No show. We just coincidentally saw him in the at the front door, which was pretty exciting. It was bittersweet. It was very bittersweet, but it's nice to celebrate his music. But yeah, we'll miss going to see him live. That's the biggest thing we'll miss. Yeah. During the celebration, fans will hear performances on the massive soundstage where Prince himself frequently held concerts. On Thursday, George Clinton and Parliament Funkadelic tried to tear the roof off the compound with a surprise set of more than an hour. Prince's beloved backing band, The Revolution, will play on Friday, while members of that band, as well as New Power Generation and Third Eye Girl, will sit for Q&A sessions with fans. It's all part of preserving Prince's legacy, which NPG member Damaris Lewis referenced on stage by saying, "That man is a true testament that one man can change the entire world."